Hei på deg, og velkommen til Du til selvinspirasjon. Jeg vil vise deg i dag hvordan man gjør en sånn her leppbalsam. Og ni ser den. Det er en kuleformet leppbalsam. Så man kan legge på leppene helt enkelt. Det er veldig trøn. Til største delen gjort av skjea smør. Og som sagt, kuleformet. Man kan så klart gjøre den even i andre former. Eller även i en iOS eller någonting. Men jag tycker det är även ganska praktiskt bara så här. Den kan man ha liggande hemma någonstans. På en tallrik eller någonting. Eller i en burk. Och även ta med den då i en liten burk. Det som behövs är alltså skärsmör. En arom. Lite bivax. Mandelolja. En kniv eller en sked och en burk. Och jag använder även en toffifee-förpackning. Så man då kan, ja, det är bara här formen så att säga. Så blir det en kula sen. Först av allt har jag i en stor portion skär smör i burken. Ungefär en, ja, en stor tesked så att säga. Sen har jag i lite bivax. Kanske 2 gånger 2 centimeter. Ungefär 7 droppar mandelolja. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Man kan ha i lite mer också, men jag gillar 7. lite aroma. Det räcker med 2-3 droppar redan. Jag har jordgubbsarom här. Och det hela kommer nu in i mikron. Tills allting har smält. Eller även i ett vattenbad. Det smälter väldigt fort. Och nu behöver jag bara toffifee-förpackning. Och så häller jag i min blandning. Ja, min blandning räckte precis för 2,5 kilo. Och när det har härdat så kan jag sätta dem ihop. För att svalna så kan man ha det bara stående så här eller ställa in i kylskåpet. Så. Och nu har mina 2,5 kilo svalnat. Nu kan jag pressa ur dem ur förpackning. Sätter dem till en kula ihop. För att det här läppbalsamet är väldigt mjuk på grund av skärsmöret får man inte trycka för hårt. Jag sätter bara ihop dem försiktigt. Och lägger det in i kylen en gång till. Så. Nu har den varit i kylen. Den har blivit lite äggformad. Men nu kan man använda den jättebra som läppbalsam. Och jag gillar det väldigt mycket med skärsmör för att det är så mjukt. Därför har det som huvudingrediens. Och så kan man bara lägga det på direkt. Därför alltså, använder jag gärna såna här hemma just. Har man bara en liten tallrik under eller någon liten duk så kan man ha dem liggande. Liksom, och ta bara fram dem när man vill använda dem. Vill man ta med dem så är det bara att använda en burk, till exempel en sån EOS-burk. Det kan man ju skura ut här gallret i mitten och lägga in dem. De passar hyfsat bra. Ja, passar ganska okej. Okay, så kan man ta med den, men istället för att ta sådan sån EOS-burk så kan man helt enkelt använda själva burken för att göra läppbalsam som passar in i EOS-burken. Och vi har redan visat några videos med hur man gör olika läppbalsamer. Och kanske känner ni den till några. Men det finns fler säkert som ni kan titta in. Annars vill ni kanske helt enkelt göra den här kulan som jag gjorde. Det är bara att lägga den i någon liten burk eller någonting som jag redan sa. Och ett litet problem är ju såklart att man behöver ta med fingrarna hela tiden så att man får lite alltid på fingrarna. Så det är bara att inte ha det för länge i handen så att det smälter för mycket. Ja,
Om ni vill göra en sån så kan ni gärna skriva någonting i kommentarerna vad ni tyckte om. Det här till blev en kula. Ja. Ge mig en tumme upp i så fall. Prenumerera på vår kanal och vi ses nästa gång igen. Hej då!